eller juni 2021, juli 2021. Ni har det också i programmet och ni har maj 2021 också. Ska vi se vad som gänget kan sänka mikrofonen lite grann, slipper vi få rundgång också. Berätta lite grann vilka vi har här. Ja, en av delägarna är Sally och folk representerar Åsa Gotta för Kajsa. Och Kajsa och vi har haft ett samarbete sedan många, många, många år och även alla delägare som är med på hästen. Gud vad kul. Ja, absolut. Och vi hoppas att det fortsätter i samma anda. Tänkte på Sally där, vilken fin häst där. Ja, vi kallar henne för räddningsplanka. Berätta. Jo, vi var på auktion 2019, jag och Kajsa, och skulle köpa en efter Gogo Gaga. Men så blev det inte. Timo snuv oss. Okej, okay. Ja, det är inte lätt att ha att göra med. Nej, han är en annan plånbok än vad vi har. Och då var det Sally? Då blev det Sally från Gunnar Lassis. Och det ångrar vi inte en minut idag. Jag förstår det när man ser hästen tävla. Otroligt fin häst. Ja, vi har fått väldigt beröm av stortränaren att det är fin exteriör på hästen. Och vi hoppas att hon växer i sin stora kropp. Vi får hoppas det, så håller vi tummarna här framöver och stort grattis till utmärkelsen. Tack och tack. Så som har juni månads hästägare, det blåser lite grann. Jag vill säga grattis till dig också såklart, Ann-Sofie. Tack så mycket. Känns det? Väldigt bra. Berätta lite grann varför du står här och vad det betyder. Nej, jag står här för att Sister of Mercy har vunnit lopp och presenterat bra. Det betyder väldigt mycket. Det har varit en lång resa med henne. Köpte henne som treåring. Hon skulle till slakt. Sen det så har det varit en väldigt lång resa som ridhäst sen till travhäst. Fantastiskt, och vilken resa det kan bli alltså. Det blir man ju nästan lite rörd av. Ja, man blir det. Stort, stort grattis. Tusen tack.